bästa, Kristoffer. Det har varit en ära att vara i samma lag som du. Jag ser dig som en sann Robinson-kandidat. Samtidigt så är jag ledsen att jag inte har kunnat stötta dig mer under din resa. Ulf, innan du går. Du har ju en hemlig immunitet. Precis, så är det. Vill du ge bort den till någon? Ja, det skulle jag vilja göra. När jag ser det här laget så ser jag också två värdiga Robinson-vinnare. Det jag tänker på Britten och Kristoffer. Hittills har jag fått anledning att stötta Britten fram till nu. Men jag har också sett Kristoffer som en växande kandidat. Och som också har hamnat lite vid sidan om. Och det har gjort mig lite ledsen att se att han på något sätt inte har kommit in i gruppen. Med de kvaliteter som han har. Han har styrkan, han har ödmjukheten, han har den sociala kompetensen. Och jag skulle gärna se att han också får en chans här. Så att jag skulle vilja, om det är möjligt, att den här dolda immuniteten ges till honom. Så. Jag ska se till att han får den, självklart. Ja, ah, tack. Vi ses. Ja, det gör vi. Sköt om tack. Dig. Hej. Hej då. Men jag hoppas nu med den här dolda immuniteten att det kan hjälpa dig lite grann på vägen. Uff, alltså. Det här var ju sjukt. Nu börjar jag bli ledsen. Jag blir nästan tårögd. Det känns sjukt smickrande. Och han har väldigt mycket erfarenhet av det mesta. Han har rest mycket, han har sett mycket, han har varit med mycket. Och att just han tycker att jag är värdig känns oerhört speciellt. För jag vet att Ulf är ingen som bara säger någonting utan att tänka igenom. Utan han har tänkt innan. Och så det känns oerhört fint. Tusan alltså, det trodde jag inte. Ulf har varit i en annan konstellation och att jag trots det får den här immuniteten känns oerhört fint. Det måste betyda att Ulf har sett mig på ett sätt som jag kanske inte har trott själv. Ulf, om du ser det här så ska du veta att jag är oerhört tacksam. Jag är jätteglad och jag hoppas att du ser det på mig. Det betyder så himla, himla mycket.